Hör ni? Samma sak som jag. Det låter tvåtakt här. Lite kolla. Det är Fredrik. Ja. Kör in! Välkomna till garaget. Här har vi en Vespa PX 150. Där har vi en till, Fredriks. Vi köpte de här i slutet av förra sommaren, va, Fredrik? Ja, typ. Har hunnit åka lite då, men konstaterat att det behövs lite uppdateringar. Och de har vi här. Det kommer bli nya hjul. Utan slang. Nya CD-boxar. Koppling med annan utväxling, luftfilter, 24 mm förgasare. Sådana ljuddämpare har vi redan på. Vi byter ändå, va? Vi byter ändå. Ja. Sen det här är bara lite extra vajrar ifall det går åt skogen när man är ute på vägen. Det ska ersättas reservhjulet med en liten låda. Stötdämpare fram och bak. DR 177-kit. Så det här ska monteras nu. Under de närmaste dagarna, det blir några avsnitt, så får vi se sen om vi tycker att det blir, att det ska bli sämre. Ja, men det måste bli bra. Alltså, de går ju bra nu, för jag tänkte, fan, varför trimmar vi dem? Men det är ju det, det kommer en uppbacke som börjar lite. Lite som en dålig trimmad moppe. Ja, precis. Så vi vill ha lite mer punchigt. Ja. Så där ska vi börja med. Idag är väl tanken kanske att slita den. Vi ska ha upp Fredriks Vespa där på stället. Ja. Min står på en fin skohylla där. Sen är vi kanske att börja med stötdämpare, hjul fram, och sen så när vi tar bort hjul bak och så sätter vi stötdämpare där, så måste vi även dit och byta den här kopplingsdelen då. Vi får se vart vi hamnar, men det kommer sen. Ja. På återseende.